rollade om den. Control. Alpha team. Only one path to victory, Guardians. Capture the zones. Destroy your enemies. Enemy captured. Zone A. Zone C secure. Triple down. You captured zone B. Det var riktigt skönt. Vet jag hoppar runt ut på den där kanten. Lost the lead. Gains the lead. Amma i min shotgun. Så. Tjena. Drog jag min gold och fick en. Zone C captured. Kommer de med pelen? De är på väg till bra. Vi har ingen som försvarar bra. De var där på mitten. Nu är de inne på flög. B lost. Enemy captured zone B. Heavy ammo inbound. Jo. Heavy ammo available. Jag vågar flytta öga från korsningen. Jag måste kolla korsningen så trycker vi igen. Åh, han drog en heavy RPG. En kvar, en kvar, en kvar. Han står i hörnet där, direkt till höger. Bra. Zone B neutralized. Golden Gun tyckte jag hörde. Vi tar för honom. Ja, det är Golden Gun, Charlie. Zone C captured. Tror ni mot Bravo allihop. Nej.
kommer fler. Oh, min granat låg ut för länge sedan. Låg kvar. Shit, det kommer många där nu. Tre stycken till Charlie. Bakom oss, bakom oss, bakom oss. Jag växlar mig. Ammo on the way. Heavy ammo available. I'm on my way to Charlton. Oh shit! In for Charlton. Neutralized. 5 minutes remaining. Zone A secure. Total control. Good work. Zone C lost. Oh no, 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 no. Enemy captured Zone C. You captured Zone no, B. Bob. Ja, vi vinner i alla fall. Låt dem få en någon ibland. The Crucible's no place for mercy. Åter är utanför Bravo. Alla rocket launchers typ. Fyra utanför Bravo nu. Single victory doesn't win a war, but it's a good start. Good work. Jag är snabb på att lämna. Fan, de tar så mycket skumt folk som lämnar. Jag är nog lämna hela tiden.